Pernilla! Jag kände ju att det kanske är dags att gå vidare lite efter den där dansnatten, och då tänkte jag att då ska jag prova och finna lyckan på andra vis. Jag provade telefondating, det gick ju så där, så måste jag säga. Vad är det? Hej då. Ja. Du vill vad? Hallå. Men det var en erfarenhet också, och men jag gav inte upp så lätt. Så jag tänkte att ska någonting bli gjort, då måste det göras. Så att jag anmälde mig till ensam mamma söker. Det här tror jag kan vara ett vinnande koncept för att på något vis komma vidare. Och ni kan ju få se filmen här, så får ni se. Jag heter Håkan, kallas för Kråkan. Jag hoppas på att träffa en trevlig fröken som du. Jag själv är väldigt spontan. Jag är lastfri. Jag tycker om Star Wars. Det skulle vara jätteroligt om du gillar Star Wars också. För då kan vi ju kolla tillsammans. Sen så är jag väldigt äventyrsfull och flexibel. Ja, en av mina hobbies är att jag samlar på verb. Och ska jag säga något som jag tycker passar in med den här ansökningen, så kan jag väl säga att relationera. Helt enkelt att man jobbar på sin relation, om det skulle skära sig lite. Att relationera. Och för mig, ibland så blir det ju lite struligt och så, men det är helt vanligt. Så mitt förhållande tycker jag att man ska vara lika varandra, men inte lika på alla sätt. Ibland är det kanske bara olika. Till exempel likheter som bara, det kanske man gillar samma tv-program. Mycket naturen, kanske samma favoritblomma, pontilla är äkta. Men olikheter då till exempel, men det är ju inte bra om man är lik på alla sätt. Som till exempel om man vill sova på samma sida i sängen. Eller om man gillar samma choklad i Aladdin-asken. Sådana likheter bidrar ju till en del komplikationer, helt klart.